Ja, efter Sverigedemokraternas sanslösa succéval så ställer sig många frågan, vilka är de? Och hur ser den typiska Sverigedemokraterna ut? De är nästan 800 000 som röstade. Mm, så är det. Ja. Och vi ska prata lite grann om det, och först ska vi få höra två sverigedemokratiska röster. Jag har aldrig röstat på Sverigedemokraterna innan, utan nu är det sätta ner foten och visa att något är fel, och jag är inte ensam om det. Skulle du kunna tänka dig att rösta på något annat parti? Absolut, ja. Om de tar upp invandringspolitiken som kostar oerhört mycket pengar. Vilken bild tycker du det ger av Örkeljunga att så många har röstat på Sverigedemokraterna här? Bilden som röstar på Sverigedemokraterna som många media förvränger, det är att vi är rasister. Vi är inte rasister. Vi är inte mot invandrare, utan vi är mot massinvandring som är nu, som kostar pengar. Vi är realister, inte rasister. Den viktigaste frågan för mig, det är fortfarande invandringspolitiken. Sen är det mycket som kommer med där. Skola, sjukvård, äldreomsorg, allt det där andra. Är det så att Sverigedemokraterna är ett missnöjesparti? Nej, i så fall är det en väldigt stor del av svenska folket som är missnöjda. En sak som annars hade varit ganska roligt och intressant att se. Jag tror aldrig det finns någon chans att Sveriges regering skulle våga det. Men varför inte låta folket, svenska folket, ha en omröstning, folkomröstning om enbart invandringen istället? Två röster av de närmare 800 000 som valde att lägga sin röst på Sverigedemokraterna i årets val. Kawa Zolfagari, skribent på Politism, välkommen hit. Välkommen också Måns Mosesson som är reporter på SR Dokumentär. Och här med oss för att prata lite grann om den typiska sverigedemokratiska väljaren. Mm. Ja, ni hörde två väljare. Vad säger ni? Är det här en representant av den typiska SD-väljaren, eller finns det en typisk SD-väljare? Vad säger ni? Jag tror det finns en typisk SD-väljare. Om man utgår ifrån SVTs valundersökning så finns det ju några grupper som är överrepresenterade där. Men jag tror den bilden håller på att förändras. Särskilt det här valet jämfört med 2010 så ser det annorlunda ut. Det är fortfarande så att det är främst arbetslösa och sjuka jämfört med förvärvsarbetande. Men det där ändras. Det blir fler tjänstemän, det är fler kvinnor nu. De får mer makt i storstäderna, så att jag tror bilden kommer förändras rätt så fort. Men Måns, de killarna vi hörde här nu, vad säger du om dem? Nej, alltså på ett sätt typiska möjligtvis. Nu hörde vi väldigt kort här. Men vad jag har upplevt är, när jag har träffat väljare just, är att det är många som inte känner igen sig i vår beskrivning av Sverige. Alltså, och då pratar jag om medias bild utav, och likadant etablerade partiers, de mer traditionella partiernas beskrivning av Sverige. Men var det det som förvånade dig mest? Du har ju gjort en dokumentärserie på tre delar som handlar just om Sverigedemokraternas väljare. Mm. Vad var det som förvånade dig om något? Nej, men det märkliga är ju att jag som ser mig som en väldigt öppen person, även jag blev ju då förvånad över att ja, just det. De är vanliga människor. Vad skulle de vara annars då? Vad är bilden annars då? Nej, men bilden är ju, den tycker jag är väldigt tydlig nu på sociala medier till exempel, att det är liksom korkade lantisar som är lurade, som inte har förstått vad de röstar på och som alltså det är som att vi ska ta på oss någon speciella plasthandskar liksom för att titta på de här museiföremålen på något sätt. Men är det inte också en avspegling av alltså hur politiska partier och företag och allting, alltså man avfolkar landsbygden på något sätt. Allt mindre resurser läggs på landsbygden, läggs ner, jobb försvinner och allt vad det är, så att landsbygden blir mer utarmad. Självklart är det ett problem, och jag tror att det där är väl en del i nyckeln till att andra partier ska kunna locka åt sig de här väljarna ifrån Sverigedemokraterna. Att man visar att de problemen som finns ute på landsbygden också finns i storstäderna. Att det också är sånt som drabbar såväl de som ser ut som jag eller som dig. Mm. Att arbetslösheten, den är ju inte särskilt annorlunda på landsbygden jämfört med ute i förorterna i Stockholm till exempel. Det är samma problematik, det är samma... Oftast samma människor som drabbas, de som har lägre utbildning eller kommer ifrån lägre samhällsklasser så att säga. Så att jag tror att när partierna börjar ta de här väljarna på allvar, slutar låtsas att de är lurade, att de inte vet vad de röstar på, och man börjar formulera alternativ, att man ger ett svar på frågan, då kommer man att locka åt sig dem.
Men jag undrar över en sak. För det känns som att det är som att det blir väldigt mycket vi och dem just nu. Mm. Det är liksom storstan mot landsbygden. Mm. Det är journalisterna mot de som röstar på Sverigedemokraterna och så vidare. Och då undrar jag lite grann om ni liksom funderar kring de mötena som ni har haft. Väldigt många av sverigedemokratiska väljare säger att de inte är rasister. Mm. Medan gängse bild är att Sverigedemokraterna är ett främlingsfientligt rasistiskt parti. Mm. Hur går det ihop? Jag skulle säga att det där är en diskussion som aldrig någonsin varit konstruktiv. Om man skulle se en manlig vd som vägrar anställa kvinnor och som inte ger kvinnor lika mycket lön för ett jobb som en man, då spelar det ingen roll om den här vdn är en ideologiskt övertygad kvinnohatare eller inte. Handlingen talar för sig själv. Och vi har ju sett hur Sverigedemokraternas ledning har handlat. Där finns det ingen tvekan om saken. Men däremot hos väljarna så har det aldrig någonsin varit en konstruktiv diskussion. Istället så måste man möta den här otryggheten. För det de pratar om när vi ser det här inslaget också är just det här med det viktiga är ju att få ett tryggt samhälle. Man vill få ner arbetslösheten, man vill få en fungerande skola och välfärd. Och då har de fått ett enkelt svar från Sverigedemokraterna. Du får det bättre på bekostnad av den gruppen. Då måste andra partier kunna ge ett annat svar. Att det handlar inte om att du ska få det bättre på bekostnad av en annan grupp, utan vi kan lyfta alla grupper tillsammans. Hittills så tycker inte jag att de andra partierna har svarat på den utmaningen. Det här valet till exempel har ju stått mellan att fortsätta som det är nu och vara nöjd med den arbetslöshet vi har, eller att vrida och vända lite på några detaljer och fortsätta ungefär likadant. Mm. Men sen är det väl inte bara invandringsfrågan heller. De har växt. De har väl ganska stort förtroende vad det gäller pensionärer, vi ska gå ut ur EU och liksom vi ska satsa på landsbygden. Det är ju andra frågor också. Absolut. Jag tänker på... Och det får man inte glömma bort heller när man pratar om det här. Nej, men det som är så intressant tycker jag är... I ett av mina program till exempel så träffar jag en kvinna som har slitit ut sig på fabrik och i vården. Pajat hela kroppen i princip, är utförsäkrad nu. Hon står ju och vinkar till oss och vill såklart säga någonting annat än att invandringen måste ner. Hon har en adopterad dotter från Iran, ser sig inte alls som en rasist och inte jag heller. Men hon blir uppfångad utav en rasistisk tankevärld och en rasistisk diskussion på nätet mycket i hennes fall. För att just det här att där finns åtminstone en bild av Sverige som hon känner igen sig i. Och då blir det att hon hamnar i diskussionstrådar där moskéer är det liksom stora hotet mot henne, så att säga. Och hon hamnar i trådar där muslimer kallas för apor. Så att hon kommer inte från det hållet, men hon hamnar där. Och liksom, det är likadant att rasismen är ju inte ny. Rasismen finns ju i det här samhället, har funnits länge. Men SD är väldigt bra på att fånga upp den och exploatera den. Men rasismen är ju liksom inte SDs fel att den finns. Men finns det liksom en diskrepans eller finns det liksom en skillnad mellan Sverigedemokraternas partiledning och Sverigedemokraternas väljare? Ja, partiledningen är ju skickligare naturligtvis på att utåt prata snyggt. Och väljarna är ju ofta väldigt... Jag tycker det är intressant också att de är så öppna när man väl frågar dem om saker. Mm. Det är liksom, de vill ju att vi ska prata med dem. Mm. Men nu är vi fyra representerar media allihopa. Kort bara mot slutet här. Hur stort ansvar har vi? Jättestort ansvar, och särskilt just att bryta den här bubblan som de befinner sig i. Där man bara läser sidor som tillhör extremhögern eller drivs med hjälp av Sverigedemokraterna. När du bara får din information därifrån, då lär du dig också att aldrig någonsin lita på information från övriga media. Vi måste se till helt enkelt att bli bättre på att föra ut vårt budskap och tala så, på ett sätt så att människor förstår och kan ta till sig också. Mm. Jag tror det kommer vara nyckeln. Alltså egentligen, ska man uttrycka sig spetsigt, så är det ju problematiskt att vi står här nu, vi fyra, och pratar om vilka är de, vad ska vi göra? Egentligen borde kanske Örkeljunga-borna vara här, så att säga. Mm. Jag är helt övertygad om att vi måste kunna lyssna på de här människorna, respektera dem och samtidigt protestera mot rasismen. Mm. Precis. Det går att göra båda två sakerna samtidigt. Lysande slutord. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit, båda två. Tack så mycket.